Det är dom. Vadå dom? Det är så här, Nickelodeon? Ja. Jaha, okej. Okay. Jaha, det är den här? Ja, precis. Fan vad nice. It's those guys. Retardation. Okay. Midterms today. Monsters Academy. Rip. Screaming 101A. Fine. Hit that shoe. Men det är logiskt också, man målar en skog för att man ska kunna fatta att man ska hitta den liksom. Ja. Kan du byta karaktär eller? Ska se. Nej, det var svårt. Nej. Det känns som en sån här grej som man skulle kunna göra en angry video Nintendo Nerd. Den här. Vad är den här boken då? The Book of Love. Ja, jag antar att den där karaktärerna byts väl med tiden eller något. Ja, du dör med ena så fortsätter väl den andra. Eller de har väl olika också funktioner eller någonting. Mm. Det är lite som Lost Vikings typ. Antar jag. Jävla pungrotta som kastar nötter på dig. Vad då för nötter? Hans pung. Nötter. Ja, min pungrotta sa ju. Gimme some nuts. Ja! What up? What up? What up? What up? No! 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 Jag har varit lite bärsad. Du dör, du snart med ena. Du dör bara 6 liv. Bara 5, 4, 3, 2. Ja, precis. Du bara går rakt, går ner. Okej, okay. Okej. För varje studs så blir det högre också. Fantastisk fysikmotor då. Watch the ass. Double. No. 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 You died. Nej. Det här också är rätt. Flippa. Ja, fast den är ändå lite mer så här. De har använt grafiken för ett Super Nintendo till skillnad från Pugsley och Adams Family som var liksom 8-bitars variant. Där snålar de liksom med effekterna. Musiken och ljudet är ju bara så underbart. Jag tänkte bara stackars jävla barn som spelar det här. Fan, jag har uppväxt med ljudet så jag kan inte bli mycket här. Alltså 80-talet var ju sjuk i huvudet, ja. Ärligt talat. Vad fan tänker jag? Ja, i och för sig, nu finns ju andra avigheter istället som typ modebloggar. Ja. Det är sant för det. Vad hade vi då? Bumbibön eller Power Rangers? Ja, fan, vi hade ju ändå kultur. Ja. Ja. Jag tror jag nog var med honom då. Men modebloggar är också en sorts kultur. Ja, nu ska du bra dra den här spaken på något sätt. Ja, men hur gör du det? Då pekar den upp dit så att... Jaha. Okay. Dra i strypen nu för fan. Nej. Okej. Jaha, vad kan jag också? Okej. Nej. Man måste kunna byta karaktär alltså. Antagligen så är det du ska göra där nu. Är du säker på att du drog i spaken? Jag hann inte att se någonting. Jag hoppar upp så pep det till så slutar den slurra så pekar jag åt. Hopp. Det kanske bara är ett tips att du ska åt det här hållet, men du ska fortsätta åt vänster. Ja. Jag vet inte. Ja, fan, de verkar ju slänga. Burp. Har du testat R1 och... Eller L och right och left? Have you tried to turn it off and on again? Oh, så att man ska läsa.
Det var min klient. Kontrollen funkar inte. Den knappen längst upp i höger skulle du inte använda. Nej, jag tycker det. Ja, vi går tillbaka och testar. Something else. Ja. Fast det känns ju ändå som att du inte ska gå tillbaka. Nej, precis. Nej. Nej, för det går inte att komma tillbaka. Har du testat att trycka på select när du kommer dit då? Have you tried the peanuts? Läs han bara. Händer ingenting med select. Yep. Ja, men... ja men nu ser nu händer någonting. Ja, okej. Okay. Vänster två var det som. Vem är det? Jaha, men nu kan du byta karaktär. Ja. Okej. Okay. Det hjälpte inte. Jag kan inte ens testa den där special grej då. Där. What the fuck? Kasta ögat eller? Ja. Okej. Kasta ögat på spot. Nej. Det var han. Sådär ja. Vad fan gjorde du det där då? Fast du får nog ställa dig precis vid kanten och göra det där tror jag. Sådär ja. Ja, bra. Och de andra teleporterar talibaner. Teleporterar talibaner. Har du inte hört det? Jo. Han teleporterar talibaner! Ja, okej. Okay. Det var en jävla teamwork du har fått på G här nu då. Shish kebab. Mossan. Mossan. Är det en sedvanlig? Har du mörat något? Nej, okej. Okay. Nej. Jag har fan haft en riktig Hisingen tror den här helgen. Jag var ute i Hisingen igår också. Wow. Var vi Mildvärdesstadiet. Eller Mildvärdesgatan. Med dina homes. Ja, för fan. Det låter man nigga homies. Nigga homies. Jajamän. Spanks och bitches och... Jajamän. Dila lite knark. Jajamän. Mildvärdes. Ja, Mildvärdes också. Lite extra cash vet du. That's how we do it in my school. Oh yes. Oj, oj. Fan, då spelar den här bitchen utan problem alltså. Jävlar, vet du. Den här bitchen. Lite bitch. Vad har du by the balls nu? He has the bitch by the balls, it makes sense. Vad fan skit i allt? Jag kastar allting jag hittar eller? Ja, det verkar som det. Okej. Sådär, ja. Nej, fan, jaha, det plattform dyker upp där. Trevligt. Jag får lite... Universal Soldiers-känslor tillbaka nu när jag ser plattformer och skit. Tjena. Det där var som en checkpoint eller något. Nej. En rabieshund. Det är en arg hund helt enkelt. En rabieshund. Förlorar du liv i den? Ja. Nej, det gör du inte. Jo. Jo, då fattar jag. Nej, fan. Jaha, det gjorde jag. En arg jävla rabieshund. Vad var det lite om det då? Jätte. Ah, jag tittade på numren. Jag tittade på såhär. Okay. Det skulle vara såhär pedagogisk mattespel såhär på barn. Okej. Med mönster. Riktigt så bra är det inte. Vad fan hände med den här serien? Den var ju skitbra ju när jag var liten som minns jag. Vad fan tänker du på? Den här? Den är väl fortfarande. Ja. Okej, jag kollar inte skitlänge på Nickelodeon, kan ju... Ja, gör du inte. Det är det enda jag kollar på fredagskvällarna hemma. Men du ska ju kasta skit på honom. Ja. Nej, vänta. Det är lite svårt när man... Det går jättebra det här. Ja. Ja, det går någonstans. Ja, fan. Han är trött kanske. Byt karaktär nu för fan. Ja, försök. Ja, byt fel.